Yeah, I love the music, y'all. Lorentz, vilka lektioner missar du i skolan idag? Vad fan missar jag? Vad fan är det för dag idag? Torsdag. Jag missar musik. Det är ditt favoritämne. Nej, det är fett. Jo, det är det. På ett sätt du vill. Hej, Annika. Så att man får, det är så här den stökigaste lektionen. Nej, och sen har vi spanska idag. Jag är fett bra på spanska. Jag kan inte. Jag kan inte.